För att få internet att fungera på din Mac så måste du installera vissa program. Och du har förmodligen fått en diskett eller någonting liknande från din leverantör. Och på den så bör det ligga någonting som heter Mac TCP. Om du inte kör en av de nyare PowerMacarna, för de har någonting som heter Open Transport. Men det går vi inte in på här. Hur gör jag då för att få det här att fungera? Jo, ta Mac TCP. Kopiera den till din systemapp. Då får du upp den här dialogrutan. Jag klickar OK. Sen finns det ett program som här heter Config PPP. Och det är det som gör att jag kan ringa upp internet med ett modem. Och de här två filerna gör jag likadant med. De måste lagras på speciella ställen. I inställningar och i tillägg. Och sen går du upp på special och väljer omstart.